Och så tog 2024 års upplaga av SRUC slut. En vecka som gått otroligt fort. Följer du med till San Diego nästa år? Tills dess så kommer mina reflektioner från konferensen här. Då har vi precis kommit ut ifrån den avslutande sessionen av årets internationella användarkonferens SRUC. Jack och alla direktörer på bolaget har suttit på scenen, fått ställas till svars av frågor från publiken. Vi har fått reflektera kring det vi har sett under veckan. Och vad jag tar med mig är att ArcGIS allt mer blir som ett sammanhängande system med fokus på funktioner som fungerar på likvärdigt sätt över hela systemet, plattformen. Vi har sett ett stort intresse kring GeoAI och allting som händer där, och vi fick också löften om en ansvarsfull utveckling och där man tar en försiktig approach i användandet av AI inom ArcGIS och produktlinjen. Vi pratade mycket om den förenklade licensmodellen. Många uppskattar detta. Att nu ingår ArcGIS Pro i en creator-licens till exempel. Och vi har hört en hel del också om vikten av att du som användare återkopplar till Esri, till oss på Esri Sverige, som vi sen tar vidare till utvecklarna på Esri, där vi har en särskild metodik för att kategorisera och sen prioritera den feedback som kommer, så att utvecklingen av ArcGIS blir så bra som möjligt och stötta dig som användare i detta. Så tack för att du har varit med den här veckan med mig, med Annika och alla andra som har varit på film. Många har varit på plats också. Återkom gärna om ni har några fler frågor. Vi ses i höst också under ArcGIS användardagar, förhoppningsvis under oktober. Så till nästa gång, ha det så bra och gisa lugnt.